är den som vi står för IEC-projektet. Vi är ett projekt vid universitetet som har stöd från bland annat EU. De flesta av er känner förmodligen till IEC, så jag ska bli väldigt kort. Ni befinner er ju i en av Sveriges allra starkaste IT-regioner med massor med företag, massor med människor, massor med pengar i omsättning. Småland är mer än skog och glas och verkstadsindustri. Det är också det digitala Småland. Jag är väldigt glad att vi har det här samarbetet kring DigiBranchen och många andra aktiviteter. Och framförallt också att vi står här idag, som ju är den allra första programpunkten på hela Digitala veckan. Björn är vår eminente projektledare för Digitala veckan. Jag skulle lämna över till dig att säga några ord om det. Det är lite så att nu alla ska få säga några ord. Liksom. Det är viktigt att det är rättvist. Jag heter Björn Lundsten. Jag är projektledare för Digitala veckan, som Lasse sa. Jag hade en idé om att jag skulle försöka visa ungefär vad som händer under Digitala veckan på den här sliden. Men det gick inte, för jag hade inte en chans att få plats med alltihop. Det här är hälften kanske på sin höjd. Jag tänker inte rekommendera någonting, för att alla grejerna under den här veckan är riktade mot olika människor. Och jag hoppas att se er allihop där igen. Som ni märker så håller vi på att fippla med en mygga, trots att vi alla har bärande röster. Och det är därför att vi webbsänder detta. Vi webbsänder nästan allting under Digitala veckan, så inte bara kan man gå in och titta på det medan det sänds, utan man kan också titta på det i efterhand, för vi kommer publicera massor med olika föreläsningar och konferensinlägg och så vidare och så vidare. Så vi bygger liksom upp en liten databas av spännande content. Och vi gör allt detta för att visa hur himla häftig den här regionen är rent contentmässigt. Vi är ju som en, vad sa du, mitt i en explosion. Det går inte att säga det bättre än så faktiskt. Men ni kommer hit för att lyssna på Pernilla, så jag tänkte lämna över till henne. Oh, förlåt. det är också så att vi har en liten app på App Store och Google Play som man kan ladda hem i sin mobiltelefon. Och i denna så hittar man vad det händer för grejer, hur man tar sig dit, för det är koordinater medlagt och så vidare. Mycket enkel. Heter Digitala veckan, tror jag man söker på. Och ladda ner den nu. Nu då?